Pronto, panà. Ruppar. Vi vill växa in i himmel. Jag frågar bara vad du har tänkt att göra! Va? Vadå? Va? Vadå? Det springer bara två illegala polska horor runt här i bygden. Hon heter Mona och Nettie och de är från Danmark och de är turister. Ja, Mona och Nettie, du vet namnet också. Så du kanske tycker att de ska starta en bordell här, är det det du vill? Gör det. Är det det du vill som du kan besöka lite då och då? Nej, men gör det. Ja, men gör det då. Du vet precis lika väl som jag vad det är för några. Och det är vår plikt att vi inte låter dem förhäxa hela bygden. Ja, jag ska... Det är äckligt, Göran! Nu får du för fan ta tag i det här! Ja.